Välkomna till Svensk E-Racing och Svenska E-Racing-ligan. Och först ut så är det vår GT3-serie som vi kommer visa upp här ikväll. Vi kommer köra på Phillip Island Grand Prix Circuit från Victoria i Australien. In i depån nu är det upp till Stenström när han ska dra. Han sticker redan nu. Fältet är långt och vi har faktiskt haft en krasch längst bak också. Två bilar som har gått av ner i kurva 10. De två sista, får se vilka det var. Det var det lite, men... Bra start längst fram i alla fall av Stenström. Sam Hammarstedt på en åttonde. Vi har en krasch i tredje. Det är kontakt mellan Stenström och Lindqvist. Det är ganska ont om självklara omkörningsförsök. Och där tar det stopp. Kontakt framför. Allard av banan och Adi Sörensen där framme också. Här är det tajt. Sköter vi går om och Allard passar på att göra det där. Det verkar vara lite kontakt med den här Kaliskan samtidigt då som Stenström går in på insidan och Allard sida vid sida går de runt här. Vi ger varandra den mark de behöver ha på banan. Det ska bli riktigt intressant att se just det här som vi pratade om. Och här har vi då Jocke Frisk som tar alternativspåret. Känner på gruset lite grann där och tillbaka på banan precis där det kom upp en prima bil ut på utsidan där. Håkansson följer väl efter, dyker på insidan här nere i hårnålen. Alla fyra kommer förbi. Får se en utgången ut på raksträckan när de avverkar varv nummer 16. Om Fredriksson kanske kan få fart nog att plocka Forse ner. Fors går ut i gruset, tappar bakänden och backar in i väggen. Där var väl... Samtidigt som Seger försöker nu på ett omkörningstillfälle på utsidan. Det ser ut som att Fredriksson stänger allt vad han orkar. Orkar han bromsa ut honom eller kan Seger göra? Seger bara rundar honom på utsidan. Får inte med sig farten riktigt där. Fredriksson släpper av. Även Fors på nionde plats borde väl kunna svinka förbi här nu mot tårnålen. Men Aren lyckas hålla femteplatsen här. Stenström är där och försöker hitta en öppning. Men det är väldigt, väldigt svårt att hitta plats på den här banan om man inte är väldigt nära i varje inledning. Och Lukas Lindqvist vinner här i premiären av Svenska E-Racing-ligans GT3-serie förbi Sarco Team Blue.